första intrycket du får är att hon är svår och kanske lite hård och kall. Men när du lär känna henne så upptäcker du hur snäll och härlig hon är. Hon sprider glädje, vilket gör henne till en riktigt härlig människa att ha runt sig. Hon är praktisk och ordningsam och du kan alltid lita på henne. Vacker från insidan och ut och du kan alltid känna dig bekväm. Hon är verkligen en på miljonen och därför döpte vi just designen efter henne. Nathalie Soffgrupp blir ditt hems absolut bästa vän.